Ja, idag ska vi se hur man använder en Metabo Bas 261. Den börjar med att stoppa in nyckeln i hålet här. Som, ja, vi har ingen nyckel, men om du skulle ha den så tar du nyckeln in där. Trycker in, vrider om. Sen trycker du, eller då börjar den gröna lampan lysa. Du trycker på den svarta knappen så får den här ström. När här nu har ström så ser du till att du sätter på lampan som du redan var på, men den ska vara så. Och så sätter du på den så du ser bra. Sen så ställer du in det här så som du vill ha det. Du skruvar ut den. Sen drar du den uppåt. Nu är den här lös. Nu kan du ställa in hur du nu. Ja, och så ser du här då, det, den här röda indikationen på hur långt ifrån bladet du är. Så 5 cm har vi där. Då trycker jag ner den och så skruvar jag tillbaka. Sen då. Så tar jag den här träbiten som jag ska såga. Lägger emot här. Se till att jag aldrig har händerna här innanför den här plattan. När maskinen är på. Tar av den här. Så. Så använder jag den här för att trycka på när jag väl startar. Sen så kollar jag runt mig. Är det någon här? Som skulle behöva ha på sig hörselskydd eller liknande. Om det inte är så, då kan man då gå hit. Sätta på... dammsugaren. Bara klicka på den knappen där så börjar den suga upp träspåna. Du kommer ändå behöva städa efteråt kanske, men det hjälper lite. Då så är det beredd så, ser så att det funkar. Och så sätter du på genom att trycka på den gröna knappen. Så trycker du in med den här. Ser till också inte såga i den. Trycker så, kommer den till slut upp igenom och kommer att ha 2 bitar. Då kanske du först vill plocka upp biten, men det gör du inte. Utan först så stänger du av genom att trycka på den röda knappen. Väntar tills bladet står helt stilla. Då kan du plocka ut dina 2 delar.